Alcázar. Välkomna hit och välkomna tillbaks, Magnus. Tack så mycket. Du har varit här många gånger. Ja, det har blivit några gånger nu. Berätta om den sång som ni sjöng nu. Jag tycker det är en intressant historia bakom den. Det lär vara så här att Funky Feet är första versionen av Dancing Queen. Det var så att Björn och Benny skrev Funky Feet. Och så skulle de pilla lite den där och så gjorde de om den. Men det var så att Sven och Lotta tog första versionen Funky Feet. Abba tog andra som blev Dancing Queen. Så det här är en ABBA-låt, men ändå inte. Ah, intressant.